3, 2, motherfucking 1. Ja men hur är det som oss med Sampe och välkomna ska ni vara till en helt ny video idag. Idag hade jag tänkt att snacka om en riktigt illa dag. Alltså en av mina värsta dagar i mitt liv. Ja, det finns ju alltså värre dagar. Jag har varit med om mycket värre grejer. Men det var en väldigt dålig dag. Och jag tänkte bara berätta det. För att jag skrev på Twitter bara vad som hände lite grann kortfattat. Och ni bara, gör en video om det här. Och jag bara, okej, visst. Nej men jag tänkte göra en video om det som hände då. Och det var då igår, var det väl? Var det igår? Ja. Ja, igår hände det. Så gott folk, vad är det då som har hänt? Så när jag har flera sådana här videos där jag bara berättar om vad som har hänt, liksom, det händer ganska sjuka grejer i mitt liv ibland, eller ganska konstiga grejer, när jag inte filmar också. Så om ni vill liksom att jag ska lägga upp videos ibland om vad som har hänt, liksom, när det händer så här sjuka grejer i mitt liv, eller sjuka, när det händer konstiga grejer i mitt liv, och jag ska en video om det och berätta vad som har hänt, så lämna en like på videon så se om ni vill ha fler sådana här videos. Men strunt samma, det som då hände, gott folk, igår så... Ja just det, by the way, vi har ett litet CSGO gameplay här i bakgrunden. Vi har ett litet CSGO gameplay här i bakgrunden som ni kan kolla på om ni känner för det. Ja, jag spelar som en kratta där gamet, jag har börjat från AWP till AK hela tiden. Jag vet, jag sökt ballen med alla vapen, så jag började till Deagle, jag chokade allting. Förlåt, det var första deathmatchen av dagen, men jag sög, jag vet. Men inte det jag ska snacka om. Idag ska vi snacka om vad som hände. Okej, så. Det börjar med att kvällen innan dagen så hade jag SAP bestämt, rumskamrat som är här hos mig nu, han har varit här 2 veckor. Min polare då, jag och han bestämde kvällen innan att vi skulle käka på en buffé. Pongbuffé, alltså det är såhär thai-mat, en buffé. Och den stänger 2:30, lunchbuffén stänger 2:30. Och vi vaknar alltid så jäkla sent. Och jag var lite rädd för att vi skulle vakna sent, så jag bara, nej men det är lugnt liksom. Men vi vaknar kanske vid, typ 12 typ så här. Och de stängde 2:30. Och sen bara chillade vi och bara tog det lugnt. Och sen blev det klockan skitmycket och vi bara, shit, nu måste vi stressa. Och vi var tvungna att stressa skitmycket för att hinna med. Och vi måste ju komma typ kanske vid 2 i alla fall. För de typ slutar göra mat vid typ 2. Och man kan inte liksom komma vid 2:30 för de stänger då. Sen öppnar de på kvällen igen. Så ja, jag bor ju kanske 40 minuter från stan i Stockholm då. Lite ute på landet typ. Så jag bara, vi måste skynda oss till stan helt enkelt. Så vi skyndade oss. Och ja, för vi var så här fett lat. Vi bara gick runt och inte gjorde ett shit när vi vaknade liksom. Så klockan var, jag vet inte vad klockan var. Men skitsamma, det var en buss som vi var tvungna att hinna med. Vi fick verkligen inte missa den. Och vi gjorde allt för att hinna med den. Och vi hann liksom till den. Vi stod i busshållplatsen, såg en minut tills bussen skulle komma. Vi bara, yes, vi hann. För jag har typ 10 minuter i bussen. När vi stod där och väntade bussen så kommer bussen där. Och vi liksom var tvungna att ta den. Alltså det var den eller ingenting. Så bussen kommer och vi ser att det är så jävla mycket folk på bussen. Och vi bara nej, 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 jag får inte stå upp. Men det var inte det värsta. Sen när det stod fullsatt på den. Det stod fucking fullsatt på den. Och det var så fullproppat. Och vad var klockan då? Klockan var typ 1:30. Och det tar typ 40 minuter för mig in till stan. Så jag bara, alltså vi kommer, alltså fan, vi kommer komma så jävla sent. Vi kommer inte hinna käka. Alltså jag bara, fuck my life. Och vi käkade ingen frukost heller, för vi tänkte bara, vi ska vara hungriga så vi kan käka skitmycket buffé. Så vi missade bussen, eller vi missade inte, vi kom inte på, ingen som väntade på bussen. Alla som väntade på bussen kom inte på den. Alla lackade sönder och bara, vad fan. Ja, så var det typ 7-8 minuter tills nästa buss kom. Så vi fick vänta, 7-8 minuter till. Vi bara, ah, det här går ju nice, liksom börjar bra. Bussen kom sent då, så den kom efter 10 minuter. Sen kom vi på bussen och vi hinner faktiskt till lunchbuffén, men det var typ 20 minuter. Vi kom typ 2:50, alltså det var ändå ganska bra egentligen. Så vi kom typ 2:50 och sen hann vi käka typ 20 minuter, sen liksom stängde de. Men det var rätt nice, okej. Så det var liksom det första dåliga. Ja, och sen bestämde vi oss för att spela lite Pokémon Go, så vi gick runt på stan och spelade Pokémon Go. Och ja, våra spel började typ lagga, alltså det, jag vet inte fan om det hände mer på Pokémon Go. Men våra spel började lagga typ rätt mycket och... ja, alltså jag vet fan, det började lagga typ. Och jag fick slut på Pokémon-bollar hela tiden. Okej, det kanske inte är någon så här jättedålig grej. I alla fall, vi satt och spelade Pokémon Go, hade skitnice. Vi satt i solen i en park och bara fångade Pokémon-bollar och Pokémon hela tiden. Det var så jävla nice. Och sen bara kommer det värsta jävla molnet. Jag la upp på min Snapchat-story för er som följer mig där. Om ni inte följer mig där, följ mig jättegärna, har en link i beskrivningen. Där vad jag heter. Skitsamma, det kom värsta jävla molnet. Och bara, alltså det var så jävla grått, jävla svart moln. Och det började ösregna, alltså det började regna så jävla mycket. Alltså jag har aldrig varit med om sådär mycket regn på samtidigt. Har du också varit det? Har inte du heller varit det? Sapp? Sa du? Alltså sådär mycket regn som det var.
Alltså det var som en dusch, eller hur? Det var som att stå i en dusch. Ja, typ, det var som att stå i en dusch eller bada. Alltså det var helt sjukt. Jag har aldrig varit med så mycket regn samtidigt. För jag som var i stan förrgår blir när jag lägger upp videon. Alltså ni vet ju, det var så sjukt. Det var så sjukt. Alltså det var som att regn, alltså som att gå i en dusch. Och när vi försökte springa därifrån typ. Och när det gått en minut, alltså det var som jag hade hoppat i och badat i kläder. Så allt var helt dyngsurt. Så jag bara, alltså, fan alltså. Men vi hade planerat på gymma då. Och gymmet låg kanske, jag hittade inte ens gymmet för det första. För det var ett annat gym som jag inte varit på innan. Och det tog kanske 10 minuter att gå dit. Så vi fick gå i all regn, kaos dit. För man var tvungen att gå utomhus. Man kunde inte gå inomhus i gymmet dit. Alltså det var bara, det var typ Sergels torg någonstans här. Och ja, vi var, alltså jag har aldrig varit så här blöt med kläder på. Jag har aldrig varit så här blöt. Jag är helt seriös nu. Det var som om jag hade badat i kläder. Så vi kommer in på gymmet efter mycket om och men. Och jag är hur blöt som helst. Men vi hade ju ombud med oss att vi skulle gymma. Så det var ju nice. Så vi kommer in till gymmet. Och vi går in i omklädningsrummet. Omklädningsrummet är väldigt litet på det gymmet. För gymmet är ganska litet. Yes, vi tänkte bara, okej, vad ska vi göra med alla blöta kläder? Jag tänkte hänga inom mitt skåp. Liksom jag bara, nej men vi hänger ut dem här istället. Bland krokarna. För det blir så då jobbigt för alla blöta kläder ska ligga i en klump liksom. I ett skåp. Så vi torkar dem istället. På krokarna som hänger, du vet, liksom där på bänkarna där folk bedrar om. Så vi hängde upp våra t-shirts där och våra strumpor där. Och sen våra, eller jag vet inte, mina byxor i alla fall var hur blöt som helst. Mina jeanskortbrallor och mitt skärp och allting var helt, alltså så jäkla blött. Helt dyngsurt. Så jag bara, men jag kan ta upp alla krokar för det var så litet omklädningsrum. Jag bara, men de här hänger i skåpet då. Så hängde jag dem i skåpet. Och så gick jag ut därifrån. Så gick vi gymma. Och hade det nice, gymma kanske en och en halv timme. Och anledningen till varför jag inte la liksom mina blöta kläder i ryggsäcken. Jag tog med mig min ryggsäck med lite grejer in till gymmet. Jag gör alltid det, för jag brukar inte ha lås med mig. Och då vill inte jag lägga in min ryggsäck med min mobil och plånbok och allting i skåpet. Någon kan bara gå och ta det. Så ja, men jag, i alla fall, jag brukar alltid lägga in typ så här kortbyxor med så här kläder, och så här kläder i skåpet ibland som inte får plats med min ryggsäck. För jag går alltid med ryggsäcken på gymmet. Utan att låsa brukar jag lägga in grejer då, helt enkelt. Och det händer, har aldrig hänt någonting. Och jag ser tusentals folk som gör det. Okej, tusentals. Jag ser jättemycket folk som lägger in kläder i skåpen utan att låsa. För man tar inte någons kläder på gymmet, det gör man inte. Har du betalat för att komma in på ett gym, då snor du inte grejer. Alltså det gör man inte. Alla som är på gymmet är liksom bros. Man är liksom vänner. Man snor inte av någon. Självklart ska då jag bli drabbad av det. Så när vi är klart och jag ska ta mina kortbyxor då och gå hem med dem. Eller de var ju rätt blötare, men jag tänkte i alla fall ta hem dem, torka dem liksom. Använda dem någon annan dag. Men de var borta. Kolla alla skåp, allting, de var helt borta. Så jag kollade under skåpen, över skåpen, bakom skåpen, på toan, i duschen, alla skåp, under, över, allt. Och vi frågade receptionen om de hade sett dem, de hade inte sett dem. Vi kollade alla så här bortglömda kläderlådor, allt som fanns, de fanns inte någonstans. Antingen har någon tagit fel eller så har någon tagit dem, men hur kan man ta fel? Det var liksom ett vitt Björn Borg-skärp och... Nej, alltså man kan inte ta fel på den där. Jag bara... Vad fan, vem tar kläder? Vem går in på ett gym och tar liksom ett par jeanskortbrallor? Men va? Ja, okej, men någon som inte hade kläder tog väl antagligen någon, antar jag. Men jag fattar inte, om du kommer in på gym, ett gymkort kostar ju flera tusen. Eller om du kör en gång kostar det 100 spänn. Alltså om du råd gör det, då lär du väl råd med egna kläder. Jag bara, va, okej. Ja, skitsamma. Så någon snodde legit mina byxor. Mina kortbyxor, mina jeanskortbyxor. Så det var ju skittrist, jag har haft dem i typ en månad bara, så det var ju, eller några veckor till mig bara. Så det var ju skittrist, så ripp dem, de försvann, jag har inte dem kvar helt enkelt. Ja, det var en jävligt tråkig och jobbig dag helt enkelt. Första regnet och först bussen och regnet och helt fucking dyng, så bara snog någon mina byxor. Och vi går ut från gymmet, det fortsätter spörregna, vi får åka hem i spörregn, blötare än någonsin. Alltså det var bara en seg och deprimerande dag. Alltså det var inte nice helt enkelt. Så det var det som hände. Så om det är någon, om du som har mina byxor kollar på den här videon, fuck you. Nej men du är väl lycklig antar jag, för du har fått gratis brallor. Men vad fan, fuck det, jag har ändå nya. Skitsamma gott folk, det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte den var bra. Glöm inte att ge videon en fet tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och ni kan gärna kommentera i kommentarsfältet om ni har varit med något liknande. Om någon typ har snott någonting av er på någon så här idrottsplats eller typ i något skåp eller någonting. Det vore fan nice att se. Och jag vet, det är 100% mitt fel att de blev snodda. Jag hade ingen lås och jag lade in kläderna, jag lade in byxorna där ändå. Jag får skylla mig själv, jag vet, jag får skylla mig själv. Det är 100% mitt fel, jag suger. Fuck mig liksom. Jag blamar inte, alltså jag, nej. Jag vet det, jag är dum i huvudet.
Men alltså, vad ska jag lägga liksom mina blöta kläder? Ska jag gå runt med dem på gymmet? Eller ska jag lägga dem i min väska? Det hade kamera och shit och mobil. Ska jag lägga dem liksom där? Alltså svinblöta kläder. Jag måste ju lägga dem någonstans. Jag kan inte gå med dem till receptionen och bara, hej, kan du ta hand om mina blöta kläder? Alltså det var hur blött som helst. Så jag var tvungen att lägga dem någonstans. Jag lägger dem och torkar dem här i skåp, eller i ett skåp antar jag. Och ingen hade ju låst, jag var tvungen att lägga in dem där. Så det var typ det enda jag kunde göra helt enkelt. Så ja, jag vet, det var dumt av mig, men jag var tvungen att göra det helt enkelt. Så ja, i alla fall gott folk, det var allt om den här videon. Hoppas att du tyckte den var bra på något sätt. Glöm inte att visa dig genom att lämna en fet tumme upp. Annars hörs vi och ses i nästa video. Peace.